Det är 100 corona, ni är först in i vintern. Här kommer ni. Ja. Så. De bugar och de vill ha en låt. Varsågoda. You place, yeah,
Thank you.
Och samtidigt fyller vi på med resten. En stor gemensam packning här. Ja, då vi där. Så, tackar, tackar. Så. Ja, och så får vi veta hur det är hot som är resultatet som är...